finns något bättre än kaffe i skogen. Jag ska göra ett litet hack här. Jag har en liten grankvist som jag ska göra ett filter. Och så sticker man ner den så här. Perfekt. Det är viktigt att den touchar kaffet så att man får lite smak av gran. Får vi se. Kolla så fint.